2208 ekvationen x minus a i parentes upphöjt till 2 är lika med 4 har en lösning x är lika med 1. Vilka värden är möjliga på a? Vi kan väl sätta in x redan direkt då. 1 minus a upphöjt till 2 är lika med 4. Sen tar vi roten ur av båda. Så har vi, de tar varandra. Så 1 minus a är lika med positiv negativ 2. Sen tar vi minus 1 där. Minus 1 där. Så har vi den är 0. Så har vi negativ a är lika med negativ 1, positiv negativ. Så har vi a. a1 är lika med. Jag menar negativ a. Negativ a1 är lika med. Negativ 1 plus 2. Så har vi negativ a sub 1 är 2. Är 1. Så har vi a1 är lika med negativ 1. Man kan dividera med negativ eller multiplicera med negativ. Det får du välja vilket som. Och det nästa. Så har vi negativ a sub 2 är lika med negativ 1 minus 2. Så har vi negativ a sub 2 är lika med negativ 3. Så har vi a sub 2 är lika med positiv 3 istället. Så att de möjliga värden på a är negativ 1 och positiv 3.